Ja, nu är köket mer eller mindre helt klart och byggt av i princip bara återbrukat material. Det bästa hade ju såklart varit om jag hade kunnat behålla det köket som stod här, men det var ju... Nej, det hade sett bättre dagar alltså. Och det luktade illa också. Så att, nej, det hade inte gått att rädda det tror jag. Det behövde rivas, helt klart. Det hade gjort sitt. Jag rev köket i etapper mest för att jag gärna ville ha någonstans att liksom kunna fixa lite enkel mat och typ så här ett avlopp, en kran. Så, det ska man kanske inte underskatta liksom att bara ha den lilla ytan. Men sen då i december, januari så var det dags. Då rev jag liksom det sista av köket. Så till slut var här ju bara ett tomt rum. Klockan har blivit rätt mycket, det börjar bli sent, men känns superbra i alla fall. Under den tiden så letade jag ju rätt mycket också och länge då på Marketplace, så jag visste på ett ungefär, jag hade skissat innan på vad jag ville ha för kökslayout ungefär. Det skulle inte bli så stor skillnad från det som hade varit där innan. Inte i storlek eller så heller. Så när jag väl hittade det på Marketplace så slog jag till. För då tyckte jag att ja, men där finns liksom allt som behövs och lite till. Och gjorde upp en deal då med de som skulle sälja köket om att vi fick montera ner det. Och det svåra var väl egentligen att förstå liksom så här hur lång tid det skulle ta och vad det skulle kräva så. Så det är väldigt kul att se att det sitter en tips här bakom. Det känner jag att jag får också göra så. Det var jag väldigt nyfiken på. Det känns som det går rätt smidigt. Ja, jag tycker det. Ja. Vi hade väl egentligen estimerat att det skulle ta en hel dag. Men i slutändan så tog det en förmiddag. Vi var där hyfsat tidigt på morgonen, 8:30 kanske. Och var färdiga till strax efter lunch. Och sen var det lite efterarbete med att åka till återvinningen med det som vi inte behövde. Och det lämnade vi på återbygget där. Och sen var det såklart lite jobb att bära in allting och så.
hämtat köket så fick det då stå i det som skulle bli vardagsrum. Och jag var väl lite sådär, tyckte inte det kändes så kul att behöva förvara det här egentligen, eftersom att här är begränsat med utrymme som det är och så. My God. Men det blev ganska bra ändå faktiskt att ha köket stående där, för då kunde jag använda ugnen till exempel för att laga lite mat och så. Kaklat färdigt. Det som jag behöver göra nu, det är att fokusera på att byta vattenledningar och koppla på nytt avlopp typ. Alltså den här gamla stumpen går inte riktigt att använda, plus så ska avloppet vara lite längre bort där. Så att ja, här kommer jag behöva ta ut golvet. Och det är lite läskigt tycker jag. Men jag ska ändå göra det nu. Försöker bevara det, alltså verkligen, så att det inte går sönder nu när jag ska såga upp det. För jag vill bara kunna göra men en liten lucka här typ. Som man ändå inte kommer att se sen, för att köket kommer att stå här. Så jag hoppas att jag kan behålla det hyfsat intakt. Den är inte direkt intakt, men den är lös. Den var riktigt kass undertill. Så det var också det som gjorde att det var rätt svårt att få upp den, för att den bara liksom smulade sönder där. Men jag tänker att det går att lappa ihop. Kanske. Verkar det räcka? Som vanligt har jag ju inte jättemycket aning om vad jag håller på med. Men jag har läst på lite grann och så som jag vet så ska man smörja ihop de här olika delarna med typ något silikon. Och sen ska de inte sitta helt hela vägen in, för det ska kunna flexa lite om det kommer varmt vatten i och så. Och sen är ju det här röret egentligen då för tunt. För man brukar sätta in 75 mm, det här är 50. Men det är liksom vad som passar ihop med det gamla avloppet. Vi har inte ett stort avlopp och koppla på det på ett litet, för det känns som, ja. Det här blir säkert jättebra. Exakt så. Fan, det behöver jag ha något sätt att låsa fast den här på. Första steget gjort. Här är jag nöjd. Och att få köket på plats var ändå hyfsat enkelt. Jag hade ju Daniel till hjälp även med det.
Så ja, tjoff sa det bara. Medan jag småfixade och gjorde andra saker så tog han sig an att måla om alla skåpluckorna. Och då spacklade han igen alla gamla hålen ifrån handtagen. Målade 2x3 tror jag på framsidan. Och sen bestämde vi då att vi skulle göra hål istället för att ha nya handtag. Att återbruka är ju superbra för på ett sätt man behöver liksom inte montera upp något, man behöver inte hantera allt skräp som blir och köra det till återvinning, alla förpackningar och liksom så, utan det var ju faktiskt bara att så plopp, ställa in stommarna och sätta allting på plats. Men sen är det liksom allt det här kringarbetet som är liksom, ja men småfixar som man inte har föreställt sig. Så precis i blandaren här, när jag säger att den är lite för stor. Så jäkla störigt. Så den kommer jag tyvärr inte kunna använda om inte jag vill ha den så sned. Och det vill jag ju helst inte. Ja, det blir väl att leta efter en ny blandare helt enkelt. Ny som är gammal då. Alltså jag har ju gjort en liten lagning här. Så nu får ju vasken inte plats på grund av det. Så jag får kapa av en bit på den. Så. Jag tänkte tillverka ett ben för några av de här klossarna gick sönder när vi rev köket. Så att, då tänkte jag sätta med en sån här platta istället. Min idé har ju varit att göra något slags klaffliknande ben typ. Som ska stå här under. Så att man när man då känner för det kan fälla ut denna och förlänga. Det får inte plats. Här.
här. Jaså? Sätta på den. Ska den vara utfällda så? När man ploppar på den eller? Det är lite längre. Men den är samma lucka som du har. Så jag måste hitta en vänster. Oh my god. Så fint det blev. Nu så. Mm. Va? Fick du med den eller? Eller är det några lite som mindre där? Anton. Jag sätter i alla så pusslar vi så. Ja. Det är bara en kvar. Man bara, antiklimax. Ja, man kan ju bara slipa precis där och måla med penseln. Ja, Nu är det här inne. ja. Nu sitter den. Ja, verkligen. Jag fick ju också skaffa en ny blandare. Och det har också varit lite små problem med det. Att få det att passa in i hålet som var i bänken. Sen diskhon. Det var ju då en gammal variant som inte finns längre. Det finns inget vattenlås till den. Så att nu funkar inte det här översvämningsskyddet och så. Men det letar jag efter någon lösning på. Jag tänker att det kommer att ordna sig. Men det är kanske bara en tids... Ja, jag får leta lite. Jag bestämmer mig för att göra ett fristående ben istället till den här klafffunktionen. Eller uppfällbara sektionen. Så ett ben är det jag ska göra nu egentligen. Tanken är att göra 4 stycken ben och sen då fästa samman dem med en tvärgående så. Och det här ska då bli den tvärgående. Det är en gammal list som har suttit någonstans. Nu när jag är klar kan jag räkna ihop alla kostnaderna och som jag sa innan så gav jag ju 7000 för köket med skåpluckor och stommar och ja, rubbet egentligen. Sen har jag ju inte kunnat använda allting. Så jag har köpt en bänkskiva och det är det enda som är nytt egentligen. Den gav jag 3000 för och köpte i rejäl ek för jag tänker att så det är... Ja, den kommer kunna gå och slipa och olja hur många gånger som helst och liksom hålla sig fint skick jättelänge. Så det tyckte jag var värt att lägga en peng på. Sen köpte jag till en gammal skrivbordsskiva, också i ek, inte lika tjock men ändå. Och det var ja, också på Marketplace. Så den köpte jag för 400. Och det tyckte jag var jätteöverkomligt. Jag tycker ändå att det matchar bra, det känns bra att den var återanvänd. Jag hade inte velat köpa liksom en hel bänkskiva till och sen behöva liksom, ja, ha en massa över ifrån den och så som jag inte behövde använda. Så det blev bra. Jag fick med mig en mikro också förresten, men den skänkte jag faktiskt bort på Marketplace. På den behövde jag inte. Och sen var det ju vasken, den köpte jag av en granne här, bara några gator bort för 150 kronor. Den har lite skavanker, men jag tyckte ändå att det var värt det. Sen är det ju det här med vattenlåset och översvämningsskyddet, att jag måste greja med det, men det kommer att ordna sig.
Ja, och sen blev det ju en ny blandare. Ny som är gammal då. Också köpt på Marketplace, 400 kronor. Det är den inte värd. Den kostar inte jättemycket mer ny egentligen. Men jag ville köpa begagnat och sen har jag väl då fått förstå att de här håller inte så jättelänge. Så att antagligen kommer jag behöva byta den här blandaren igen. För att, ja, det finns inte bra reservdelar och sånt till dem och så. Den kommer antagligen börja däcka. Så, ja. Skulle kanske köpt en ny blandare. Men, ja, nu blev den en begagnad. Sen har vi ju det gamla berömda kylskåpet. Det finns faktiskt en helt egen video om när jag städar det. Det är samma kylskåp som är med fortfarande. Ja, sen har jag köpt till lite sånt smått. Till lådfront köpte jag bara liksom en plain skiva på Ikea typ på fyndhörnan där. Och det gjorde jag också lite textsidor och sånt av. Och det gick på 75 spänn tror jag. Det var inte mycket. Men allt som allt så landade det på 12 000. Och då är det med kakel också. Och färgen då till luckorna. Som gick på ungefär 800 tillsammans kanske. Vattenledningar och rör och så. Det räknar jag ihop att det har gått på ungefär 3300. Och då är det alltså vattenledningar både in till badrum och in hit till köket. Och dessutom då isolering till dem. Så det är inte riktigt en kökskostnad bara. Men ja. Och sen avloppet har inte kostat mycket. Jag bytte faktiskt avloppet. Efter att snacka med VVS-aren så har jag kopplat ihop vattenledningarna. Så kände jag ändå att nej, jag ska byta ut det mot ett större avlopp. För jag kommer få problem annars med stopp och så antagligen. Så det bytte jag och satte 2 stycken 45-böjar istället för 90-böj. Jag känner mig mycket nöjdare med det. Så nu ska jag förhoppningsvis ha bra avlopp. Så det blev nog lite extra peng på det också. Men 3300. Sen hade jag också en spolbil här som var och filmade rören. Alltså de gamla avloppen som jag anslutit till eller så. Och de både filmade och spolade. Det gick på typ 4500. Men det kändes ändå bra att veta att det var liksom rören var så pass okej. Eller avloppen då var så pass okej så jag kunde koppla på det här nya. Så ja, stambyte typ. Ett halvt stambyte och ett nytt kök för 20 000.